Så spännande. Det här är första videon i vad som nog kommer bli ganska många videor som handlar om att lära sig programmera genom att använda Google Apps Script, ibland förkortat GAS, finns med här, eller GAS eller vad man nu kallar för. GAS. Det kommer vara en hel del övningar som är lite mindre kul, som är det tekniska, man ska lära sig det ena eller andra i att programmera eller att koda. Och en del övningar som är lite roligare där man kan se, vi kan se hur man kan göra faktiskt, tycker jag, ganska häftiga saker i Google Apps Script för att ja, göra användbara saker helt enkelt. Målet med det här är dels att lära sig koda, det är det jag kallar för att liksom skriva den faktiska koden. Programmera, det ser jag som någonting lite bredare, att lära sig det tänk som finns i programmering eller som man har nytta av i programmering. Och ett mål med det här är att man ska lära sig att ta över världen. Det kan vi diskutera i slutet sen hur väl man lyckas med det, men det får vi väl se. I den här första videon ska vi titta på lite av det tekniska, bara hur man kommer igång och programmera och även se ett par viktiga saker som kommer att hända mycket framöver. Jag befinner mig i Google Drive. Jag har gått in i en alldeles egen mapp för jag vill inte blanda upp alla olika saker här. Du kan lägga dig i Google Drive var du vill och jag kommer att skapa ett kalkylblad på det här viset. Det här kommer jag nu använda, göra en enkel programmeringsövning för att omvandla Fahrenheit till grader Celsius. Och du kan få härma det här, det kommer stå i instruktionerna sen vad du själv kan göra. Men här har vi ett kalkylblad som man tänker är ett vanligt kalkylblad och det är det på många sätt. Men om vi går in här under Tools och Script Editor, det heter någonting annat på svenska, så öppnar det upp en programmeringsmiljö som gör att vi kan göra ganska mycket mer kul saker i det här kalkylbladet. Programmeringsmiljön innehåller massa olika saker, vi ska inte titta på alla knapparna nu. Däremot så kan vi se att här, där själva koden finns, så har vi fått en funktion som står här inskriven som standard. Och nu har vi behövt den spara. Om vi går hit till Spreadsheet så vet du kanske att man kan skriva saker som summa och sen summera massa värden till exempel. Så här. Vi kan också anropa funktioner som finns här som vi själva skriver. Så vi skulle kunna kalla den här för lika med my function. Parentes, parentes. Ja, så gick inte det. Men så småningom så kommer vi se att det här funkar. Här ska vi omvandla Fahrenheit, grader Fahrenheit till grader Celsius. Det heter nog inte grader Fahrenheit. Och vi ska göra det med en formel som vi hittat ut på nätet. För att omvandla från Fahrenheit till Celsius så ska man dra ifrån 32, multiplicera med 5 och sen dividera med 9. Ska vi testa att göra det här. Här är en funktion som vi kommer att kunna anropa från kalkylbladet. Om vi skriver något värde här, eller ett variabelnamn här, säg f för någonting som är angivet i Fahrenheit, så kan vi inuti den här funktionen se de här måsvingarna. Det är allt det som kommer hända inuti den här funktionen. Allt det här är ju jättesvårt att begripa från början för det är så abstrakt. Men jag gör det så kommer du få se vad som händer, så kommer du nog bli klokare. Här kommer jag skapa mig en ny variabel, v. Och sen ska vi se vad var det vi skulle göra. Vi drar ifrån 32, multiplicerar med 5 och sen dividerar med 9. F minus 32. Sätter en parentes runt det här så att vi tar allt det här. Gånger 5 delat med 9. Skapar en variabel, eller så här, variabeln v, c är mycket bättre, som är Celsius. Fahrenheit-värdet minus 32 gånger 5 delat med 9. Och sen skriver jag return c. Tar in ett värde f, bearbetar lite grann, sparar det i ett värde c som vi sen skickar tillbaka. Där return-värdet är jättespännande, eller return-kommandot här heter det. Är väldigt praktiskt och kommer jobba med mycket. Sen får vi inte glömma att spara. Man kan klicka på den, man kan trycka Ctrl S, vilket man nu vill. Nu i mitt kalkylblad kan vi skriva lika med my function och sen så tar vi och matar in sig 100 Fahrenheit. Enter. Så får vi error tillbaka. Jag undrar varför. Det var jättekonstigt. My function 2,
test är att är det bara liksom funktionsnamnet här som spökar? Oj, vad den laddar. Vad är det här? Jo, det funkar. Okej, så av någon anledning gillar det funktionsnamnet MyFunction. Då lär vi oss det på en gång. Och det här är standardfelsökande. Man gör någonting och så funkar inte. Man tror verkligen att det skulle funka och så gör inte det. Tydligen så är det här MyFunction som vi får som standardnamn på en funktion. Jag gillar den inte. Vi kan ge ett annat namn då. Nu fick det MyFunction 2. Ett bättre namn skulle ju kunna vara Fahrenheit to Celsius till exempel. Spara. Ctrl-S. Så har vi ett funktionsnamn här som betyder någonting bra. Funktionsnamn kan man namnge i princip som man vill. Förutom några reserverade fraser och sånt där som man inte kan använda. Där tydligen MyFunction var en sån. Visste jag inte. Variabler här. Vi har en variabel f kan vi också namnge som vi vill och c kan vi också namnge precis som vi vill. Om det inte krockar med någonting annat som redan finns angett. Och sen här har vi någonting som säger return c. Det betyder skicka tillbaka det här värdet som finns i variabeln c. Allting som ligger inom målsvingarna är det som körs, exekveras av Google Apps Script när vi anropar funktionen Fahrenheit to Celsius för ett värde. Så här då har vi Fahrenheit to Celsius. Fahrenheit to Celsius för 100. 100 Fahrenheit är ungefär 37 grader Celsius, då, 37-38. Och vi kan i det här kalkylbladet också skriva 100 eller 22. 72 tar vi. Det är en vanlig temperatur i Kalifornien, Los Angeles. Så kan vi här hänvisa till en cell om vi vill det. Plopp. Så är det ungefär 22 Celsius ute. Fair enough. Så. Vad har vi lärt oss här? Vi har lärt oss att man kan koda i Google Apps Script genom att till exempel skapa ett kalkylblad. Man går in i Tools och Script Editor så får man upp en programmeringsmiljö. Där man bland annat kan skriva funktioner på det här viset som kan användas i kalkylbladet. Antingen genom att man skriver in någonting för hand, så är det Fahrenheit to Celsius som sänt värde, eller hänvisa till celler på det här viset. Precis som andra funktioner man har i kalkylbladen. Vi har också sett att man kan namnge funktioner lite grann som man vill, men inte helt och hållet som man vill. Att det finns variabler som man också kan namnge lite som man vill, men inte 100% som man vill. De här målsvingarna som avgränsar den koden som hör till en viss funktion. Och sen kommandot return som skickar tillbaka ett värde från den här funktionen ut till i det här fallet kalkylbladet igen. Så, vi ses i en annan video. Hej då!